Hej Pim! Jo hörni, det är 15 dagar kvar till julafton och det är lucka 9. Så, 9 idag. Så tänk på att det är 15 dagar kvar och jag kan ju se så här. Min bästis har namnsdag idag, Anna, och min skyddsängel har namnsdag idag. För då är det Anna på namnsdag, så jag kan ju säga grattis på namnsdag. Och jag har säkert många kompisar som heter Anna också. Men de som betyder mest är Anna, min bästis Anna och min skyddsängel Anna. Och det är många som heter ju Anna idag. Det är ett väldigt populärt namn. Så, men jag ska inte vara långvarig som vanligt. Jag ska börja öppna lucka 9 på min chokladkalender. Och jag håller precis i, men jag sa alltså vad är luckan? Men jag såg att luckan är precis i här i hörnet. Idag. Vi öppnar den som vanligt. Och jag fick ett meddelande igår av en kompis, eller en av mina följare. Hon frågade om jag har testat några av produkterna. Och det har jag gjort. Jag har provat den handkrämen, den funkar jättebra. Det här såret som jag har, det här är ett där. Men alltså jag hade ett sår precis där och det har blivit läkt jättebra. Och sen har jag provat en någon slags medel, men jag ska testa mer produkterna så. Ja, det verkar som att vi har fått en liten mistel idag. In i munnen. Och sen lucka 9 på den här. Ska se. Jag ska bara öppna den här lite. Ja, jag hittade den på en gång. Så man kan göra så här. Den är... Lucka 9 är här idag. Jag ska se vad jag får här då. Jaha. Det är en sån här igen. Men gud, de sitter väldigt hårt de här. Alltså. Ska se om jag har haft det likadant. Vänta, jag ska bara kolla. Ja, jag fick en sån här idag. Det verkar som att jag ska kolla. Det står ju relax. Och det betyder ju avkoppling. Och sen bleached salt. Så det kanske är ju kanske badsalt. Kanske, jag vet inte. Men jag återkommer till er imorgon med svaret faktiskt. Och jag hoppas att ni mår bra allihopa. Och jag mår faktiskt... Idag mår jag faktiskt bra, men jag börjar bli lite frusen. Jag kanske tar ett bad ikväll, kanske, vi får se. Eller så tar jag det på imorgon bitti, kanske. Vi får se när jag gör det. För jag fick en badkar av en käraste. Och